För 10 miljoner år sedan börjar några varelser att gå upprätt. De här besynnerliga däggdjuren är i fara. De har en mycket liten chans att överleva. Så de försvarar sig och anpassar sig. De uppfinner, de går, de korsar kontinenter och hav. De utforskar och erövrar världen. Vi är deras barn. Antingen vi är vita, svarta eller gyllenbruna. Vi härstammar alla från en och samma familj. Tio miljoner år, det är 500 000 generationer. Oförtrutet har våra förfäder fört sitt vetande vidare till sina barn och de i sin tur till oss. Tack vare de här kunskaperna kan vi idag gå tillbaka till deras tid, undersöka vårt förflutna och hitta spåren de har lämnat. Det här är vår stora familjs fantastiska resa. Naturen är ett ständigt mysterium för Habilis. Hennes intellekt vaknar. Hon försöker förstå. Stenen klyver stenen. Den kluvna stenen klyver han. Kluvna stenen klyver handen. Om den klyver handen kan den klyva annat. Stammen är tillbaka från myren med 100 kilo kött, mat för flera veckor. Men huden som omger köttet är för hård. Den går inte att slita sönder, varken med händerna eller tänderna. Det måste finnas ett sätt.